Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Gräsdalens Däckservice i Karlstad. Tommy Larsson, fin hall ni har. Ja, det blev perfekt. Härligt väder här inne. Ingen mygg och vindstilla och ingen regn och ingen snö. Lite kallt, men gött faktiskt. Hur länge har du hållit på med bandyn? Ja, sen 67 när arenan var ny. Jag var med som 10-åring i Göta och sen någon gång slutet på 70-talet så gick jag över på ledarsidan och har väl hållit på med bandy på ungdomssidan och på seniorsidan och damsidan sen dess. Och svårt sluta med en hobby som jag gillar. Vad innebär det här då för rekryteringen? Ja, förhoppningsvis så har det blivit lyft nu. Att vi har samma förhållanden jämt och vi kan börja tidigare på säsongen och kanske också håller på lite längre. Som gör att då blir vi mer konkurrenskraftiga med andra idrotter som jag håller på hösten. Som innebandy, handboll, hockey, ja, vad det finns mer. Och då, de kommer igång i september och vi har normalt kommit igång, ja, i bästa fall mitten på november när det har varit de två första grisveckorna i november så brukar vi ha med snö och vind och blåst och regn och allting. Så nu är vi med från start och hoppas vi kan locka både killar och tjejer och börja med banden igen. För det är ju faktiskt en jättebra sport på stora ytor för att åka mycket skridskor. Så vi hoppas det. Mm, hur har ni tänkt? Är det bara att komma förbi och kolla eller vart ska ni kika för detta? Ja, vi är ju igång redan. Vi har ju funnits i många år som heter skridskokul som vi bedriver med Vike. Och de kör onsdagar och lördagar. Onsdagar är klockan 17 och söndagar är klockan 10 tror jag. Jag är inte riktigt hundra på det. Och då är det för de allra minsta. Från 3-4 år upp till 6-7 års ålder. Och då är det killar och tjejer ihop ut på plan. Det skulle vara roligt att få en bra generation här längre fram då. Ja, vi jobbar på. Sen har vi ju från skridskokul har väl, det har vi kört i många, många år. Men just det här, skriva upp till en bandysektion sen har varit jättesvårt. Ledarsak och få tag på nya ledare som tar hand om det här killar och tjejer som kommer nytt. Och sen, men nu har vi jobbat på det ett par år och vi har igång både på flicksidan i Vike och killsidan i Baltic då, och även Mosserud. De här minsta killarna och tjejerna från 7-10 år då, som vi driver träning med. Skillnaden nu då, det är ju att ramlar de blir de inte blöta. Nej, ja, då, unga tyckte det var kul att bli blöt. Det var föräldrar som inte tyckte det var så roligt. Men unga tyckte det var skitkul när de blev blöta. I alla fall när de är i den åldern. Positiva vindar? Ja, absolut. Och vi började väl riktigt i fjol. För 2 år sedan var det pandemin som satte stopp för inte ha barn på isen men ha föräldrar som stod på varandra vid sidan. De var väl inte så jättelycka. Men nu är vi igång sedan 2 år. Och bandykul som vi kallade till Baltic då, det var vi väl kanske 3-4 killar när vi började så. Vi gjorde ingen större reklam fört. Men via sociala medier och mummetoden så var vi väl över 30 när vi slutade. Och där har vi startat nu i år igen. Och ur den gruppen då, som var förra året kan vi plocka ut ett, ja, som vi kallar P10-gäng. Och så även ha kanske P8-gäng, lite poolspel. De vill ju spela matcher, så är det ju. Får vi aldrig spela matcher? Ja, självklart, så ni får göra det. Men vi är så många så vi kan spela mot varandra också. Så det ska bli kul. Andra säsongen här för dig, Elis. Vad tänker du? Ja, jag tänker väl att det blir sjukt roligt. Många som har stannat, några nya, jättebra nya namn och jättebra namn som har stannat också. Så att, vi behöver inte starta från noll i år, det känns som att vi har startat sjukt bra också. Men det vi har gjort, så. Ja, men jag tror det kommer gå. Har det hjälpt mycket här att ni kunde vara inne och träna lite grann också då? Ja, men det är klart det är mycket att vi får vara på stor is från, ja. Ja, men så tidigt som vi har varit jämfört med att vi har varit i en liten ishall. Det är ju jättestor skillnad. Vi får börja träna på vårt spel på en gång. Och komma igång med de nya gubbarna ganska tidigt. Så. Ja, men det är kanon bra. Ni har fått in en del bra killar. Ska man höja målsättningen eller? Ja, men det tycker jag att vi kan göra. Med tanke på att vi förra året hade ett lag med 10-11 nya personer i. Och
Och ja, men vi har många som har stannat och vi har fått in bra nya namn, så då tycker jag att vi kan med all rätta höja målsättningarna, kan vi göra. Ny Baltic för i år, vad kom det sig att du valde Baltic? Ja, det kändes bäst helt enkelt av de alternativ jag hade. Så med allt runt omkring, allt som händer nu med hallen, det är en anrik klubb. Baltic Blues gjorde sitt, de är läckra att spela inför. Jag spelar mycket på adrenalin liksom, så det är jävligt kul att komma hit och spela för Baltic. Du har spelat i Unik tidigare? Ja, precis. Jag kom därifrån förra året efter en vända i... Jag var med och spelade ur Tellus i elitserien, så sen spelade jag ur Unik också. Ska vi se om jag kan spela ur Baltic med. Nej, jag skojar bara. Men du gjorde mycket mål förra året och du är en målskytt här. Du är en av dem som ska göra allt framåt här nu. Ja, jo, men absolut. Absolut. Samarbetet med de andra killarna som du har haft där framme nu? Ja, men det känns jävligt bra faktiskt än så länge. Det är tidigt på säsongen än så länge, men jag är jävligt bra anfallare och ska bli jävligt kul att spela med Bukt. Den passningsklubban bakom sig är jävligt, så blir jävligt häftigt faktiskt. Det gäller att hålla ögonen öppna. Ja, verkligen, verkligen. Det är bara ner med spaken så sitter den där. Henrik Lövendal, huvudtränare Baltic. Skönt att vara inomhus. Ja, det kan man väl säga. Det är skönt att slippa blåst och regn och allt annat. Andra året det här för dig som huvudtränare i Baltic, då, vad tänker du? Nej, men det är väl nu vi ska börja växla upp liksom. Man får ju ha en liten plan och den börjar väl bli bättre och bättre och komma närmare och närmare dit vi vill. Jag vet, jag pratade med dig här någon dag och du sa att du vill ha in 3 nya. Du har fått in 5 nya här. Saikov har gjort ett bra jobb. Ja, det får man ju säga. Det är ju... Ja, det är egentligen de jag önskar mig som jag har fått, så det har varit jättebra att pärra. Vad kommer det att göra med spel då? För ni har ju mycket bra skytte här tydligen. Ja, till och med en annan ligger i län. Nej, då skojar jag. Nej, men den offensiva delen har blivit starkare. Förra året var vi väldigt starka defensivt och vi hade väl lite bekymmer före jul att göra de enkla målen och sånt. Och det ska väl bli bättre och enklare i år liksom. Ni hade en bra defensiv, sa du förra året. Går det att få ihop detta, bägge delarna, så det kanske kan lyfta lite? Ja, men det är ju det som är problemet i bandy, var den här balansen. Vi tappar ju Libron då, men Gustav som har kommit in nu och gjort jättebra där bak. Men det är ju en balans. Är man för offensiv, tappar boll, då går det fort hemåt och tvärtom liksom. Så det är ju det vi jobbar med. Så är det. Seriepremiär 29 oktober i Katrineholm och sen hemmapremiär 5 här då mot Sörte. Det är spännande. Ja, absolut. Det kommer bli jättekul. Jag hoppas på mycket folk och möter ett lag som kom upp. De har varit ur Allsvenskan några år efter en konkurs. Men de har värvat mycket bra och så det blir en tight match där med. Det är många klubbar som har varit bra förr som är med i serien. Vad ska ni ha för mål? Nej, men det är vårat mål har vi satt på topp 5 i år. Lite brygsamma förra året när vi inte visste vad vi hade eller vart vi låg. Men nu tycker jag vi ska gå för lite bättre. Vad har du för någon nyckelspelare som du ser på då? Jo, men det är ju många. Men det är mycket rutin i bandy. Målvakten Jocke Westberg har stått i Örebro och här. Och var ju bästa målvakten förra året. Erik Wallman, Jakob Bucht. Johannes Hamilton som har kommit in här nu. Gustav Backman är mycket rutin, så det är många som kan vara med och vara delaktiga. Vilka ser du som favoriter i serien då? Ja, men mitt gamla lag Örebro som vi mötte här, det får man väl säga är en klar etta skulle väl jag säga. Om de inte själva får några konstigheter i lagen, men de kommer från elitserien som de värvar på. Eventuellt Åby Tjurheda kan ställa till det skulle jag tro. Med lagen är en del som Åby Tjurheda har varit uppe och spelat, vänt i eliten och kanske tappat en del spelare. Är det de som blir svårast trots allt då? Ja, men jag tror det. De har något på gång där. Det är väldigt mycket nere i Småland, mycket bandy där och många unga duktiga liksom innan de slussas in i Vetlanda som det oftast blir då. Men de känns stabila. Örebro är lite mer äldre och mer rutinerade också, så det blir svårare att ta dem tror jag. Kan folk komma hit och titta utan att regnar och blåser och sådär? Ja, absolut. Och restaurang kommer det finnas och allting. Så det blir en fröjd. Världsklass. Ja, underbart. Gustav Backman, var det Karlstad och Baltic? Ja, tillbaka i Karlstad igen.
Du har varit på en liten utflykt här också i Falun, kan väl berätta om det? Ja, jag var iväg i 2 år här. Kände att erbjudandet kom och det var kul att prova något nytt efter 3 säsonger här då. Du har gjort mycket mål här de här åren också. Det är det du ska tillföra och något annat också förstås. Ja, det är väl det jag har gjort tidigare. Sen var det väl lite knackigt av olika anledningar i Falun. Men det är väl det man vill hitta tillbaka till. Mycket nya spelare sen du var här sist också. Ja, ett gäng i alla fall är det ju. Sen är ju Wallman och Andreas, Hovlund och ett gäng kvar. Allsvenskan, hur bra är den? Den är bra, men jag skulle nog säga att de flesta lagen har väl tappat lite förutom Örebro och Kungar som har värvat på ganska bra. Sen är det många som har tappat en del, Ljusdal och Rättvik så där. Sen kan ju de kan ju bli bättre för det, men just till namnen så har de ju tappat en del. Du känner att ni har chans mot alla? Ja, absolut. Vi gör ju en jättedålig prestation här mot Örebro och Forsrik med 7-5, så att får vi till fullträff på så kommer vi spela topplagen. Bara köra på. Det är bara att köra på, ja. Jakob Bucht, ny bandysäsong på gång. Vad tänker du? Det är kul att få komma igång. Nu har vi fått köra några veckor i den här hallen och vi är riktigt taggade för att komma igång med lite tävlingsmatcher. Du är ju äldst i laget här och har mycket, mycket erfarenhet. Vad tänker du när du ser de andra spelarna du ska lira med i vinter? Jag tänker att det kommer bli roligt. Det är roligt att träna med den kvaliteten som finns i det här laget. Det kommer bli kul att spela matcher också. Du spelar Eliten, du spelar Hammarby bland annat, Västerås och lite ställen här. Och hall här nu då, det kan bli någonting. Ja, men verkligen. Nu får vi rätt förutsättningar på alla träningar och kan liksom odla ett spel och bygga nya spelare och liksom köra för framtiden också. Mycket kända och gamla, kända klassiska lag i serien. Vad tänker du om era möjligheter? Ja, men jag tänker att vi ska göra en lite bättre säsong än förra året i alla fall. Jag tyckte att vi spelade bra långa stunder, kanske inte fick med oss resultaten. Så jag hoppas att vi kanske kan få i år lite mer. Det går ju lite rykten om att ni har ett väldigt bra lag och framförallt många skarpskyttare här. Ja, men precis. Det har kommit in en del offensiv kraft och några som var med förra året också som har tagit ytterligare något kliv. Så jag tror det kommer bli intressant bandy. Vi kommer spela offensivt och roligt. Och du ska spela fram dem? Jag ska göra mitt bästa och vi får nu hjälpas åt med allihop tror jag. Erik Wallman, en ny säsong i bandyn. Ja, precis. En spännande säsong. Du har ju tänkt att sluta att spela här inför den här säsongen, men jag hörde på killarna och på tränarna att det var bra att han tog ett år till. Ja, tanken från början var väl att sluta. Det är mycket med familj, jobb, dyrligt, få all tid att räcka till. Samtidigt så kände jag väl ett fantastiskt sug och pratade med sambon och ja, hon sa väl okej, vi kör en säsong till. Nu är det ju på riktigt här inne. Förra året kom ni in lite grann senare och nu har ni möjligheter. Ja, nu är det verkligen på riktigt. Nu är det färdigbyggt, fantastiskt fint och verkligen alla möjligheter till att lyckas nu. Vad säger du om laget då? Du har ju spelat med många lag i Baltic. Vad tänker du? Ja, men ett jättespännande lag. Vi har fyllt på bra med spelare utifrån. Då har Johannes Hamilton som kommer ny. David Eriksson, både från Uppsala. Väldigt bra skolade bandyspelare. Sen har du Axel Johansson från Nässjö, också duktigt skolad bandyspelare. Viktor Mardakin från Kalix, också en duktig spelare. Och så har ju Backman vänt hem, så att det känns väldigt bra. Du ska stå för lite grann av erfarenheten här då? Ja, det kanske är tanken, men framförallt det var Jakob som ska stå för erfarenheten och rutinen. Vad tänker du om motståndet då nu i vintern? Ja, det är väl det som är så roligt med allsvenskan, att alla lag slår alla lag där. Du kan åka och möta ett tippat bottengäng och få stryk, samtidigt som du kan åka och möta ett tippat toppgäng och slå dem. Så att ja, det är en svår säsong eller svår serie att staka ut. Vad ska man tippa Baltic då, tycker du? Förväntningarna på oss själva är väl att vi ska ligga högt upp. Nu ska vi verkligen vara med och slåss om i alla fall topp 3 tycker jag. Topp 4. Där, så att vi har något att sikta på. Gott att spela bandy. Verkligen, verkligen.
Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Gräsdalens Däckservice i Karlstad.